Välkommen till lunchandakt från Hjortens Bergkyrkan i Nyköping. Jag heter Tony Larsson och är en av musikerna här i kyrkan. Trevligt att träffas på det här sättet också. Jag har tänkt lite grann på vårt sätt hur vi uttrycker oss och att vårt språk har förändrats i och med att vi fick de här små telefonerna som kan användas till mycket. Vi fick våran dator och idag kör man mycket med förkortningar. Man uttalar inte hela orden, man behöver inte ha långa meningar, man förstår varandra ändå. Och det där är intressant och det kanske är nyttigt för oss alla att fundera lite grann över språket. Det har ju kommit det som vi kallar för sms, sådana här korta meddelande. Om man talar om mat och hälsa med olika metoder, GI-metoden, vad nu det betyder för någonting. Och sen finns ju, det kan jag nämna nu direkt, det här 5-2-metoden. Vad är det för någonting? Och när jag börjar grunna över det här 5-2 så finns ju faktiskt det om det i Bibeln. Jag tänkte jag skulle använda det här uttrycket lite grann. Jag tittar på mitt manus här som jag har knåpat ihop. Den lille pojken då som vi ska utgå ifrån, han heter Johannes och han bodde någonstans i Mellanöstern. Och en dag så kom han till sin mamma och berättade att det var en märklig man som skulle komma i närheten av där de bodde. Och den här märkliga mannen skulle tala. Vad är det för man, säger mamman. Ja, han heter faktiskt Jesus och han kommer att tala till folket. Jag tänker sticka dit, säger Johannes. Ja, du har inte ätit frukost än så att stanna hemma nu. Nej, jag vill gå, säger Johannes. Då säger mamman, den goda mamman och omtänksamma mamman, du måste ha mat med dig. Här får du 5 bröd och 2 fiskar. Med 5-2. Så har du någonting att äta. Och den lille parven han traskar dit och strax så ser man ju att det kommer väldigt mycket folk. Men han ville lyssna då till den här märkliga mannen som hette Jesus. Han ville lära sig någonting. Han ville vara med och ta del av stämningen runt omkring också. Han var nyfiken kan man säga. Och den här mannen talade länge och det blev varmt som det blir i Mellanöstern. Och mitt på dagen var det kolossalt varmt och alla människor runt omkring var också hungriga. Var säkert törstiga också. Och på den tiden så fanns ju varken McDonald's eller ICA Maxi eller Burger King som man kunde gå till. Det var ju helt ouppfunnet kan man säga att det var. Då tänker den här lilla killen då, jag har ju mat med mig. Och så tittar han ut över antalet människor som är. Så förstår han ju då att det här kommer inte att räcka långt. Det är ju bara för mig egentligen. Men han gick fram med den här påsen eller ränseln han hade med sin mat i. Och lärjungarna tittade på honom och kanske klappade honom på huvudet lite medlidsamt och sa, ja du förstår, det här räcker ju inte alls, men tack för att du kom i alla fall. Och, ja. Men så var det någon av lärjungarna som tog det här paketet med maten, 5-2, benämningen då, med sig fram till Jesus och visade det här. Och Jesus då, han tog det i sina händer. Så lyfte han upp det mot himlen. Så bad han till sin himmelske fader att välsigna det här lilla som Johannes hade haft med sig. Och då sker ett under. Så att lärjungarna runt Jesus fick hjälpa till att förverkliga det här undret. Man fick bryta brödet tillsammans och fördela det här ut till alla människor som var samlade runt omkring. Och det märkliga var att ju mer man bröt av det här brödet och delade ut så blev det mera kvar. Det var någon som hade satt sin välsignelse till det lilla som Johannes hade med sig. Och det blev så det räckte till alla människor
Det står om det här i Bibeln, det räckte till alla män och till alla kvinnor och alla barn, som uppskattades till många tusen. Och när man hade gjort färdigt på den, alla hade ätit och var mätta och kände att nu har vi fått någonting både till ande, själ och kropp. Då samlar man ihop den kvarblivna maten och det fanns, så det var 12 hela korgar som var fulla. Och det var överflöd, kan man säga, som kom till av den här lilla insatsen som Johannes fick vara med och göra. Vi har alla fått gåvor att förvalta till gagn för andra och även för oss själva. Och du duger. Du behöver inte vara bäst i allt, störst i allt, veta allt och kunna allt och äga allt. Utan om du ställer dig till förfogande för mästaren, så kommer han att förmera dina kunskaper, dina möjligheter att verka för honom. Ska vi be en kort bön? Tack Herre för nåden att få tillhöra dig, tjäna dig på olika sätt. Tack att du har lagt ner gåvor i varje människa och tack att de kan förmeras om vi använder dem i din tjänst. Vi ber att du lyssnar på våra böner och välsignar oss. Tänker jag spela en sång som är mycket välkänd till avslutet.